Danskerne og svenskerne er ikke særlig gode venner til daglig. Hvad mener de om det? På tal om det, så sa just... Vad heter hon? Hon är gift med den här stiliga dansken som slår takt. Det är ganska bra förresten. Hon är född i Sverige. Ingrid, drottning Ingrid. Ja. Jo, hon sa just det att om bara svenskarna kunde låta bli att klå danskarna i fotboll varje gång så skulle det inte finnas någon antisvedism i Danmark, sa hon. Har jag skrivit det? Ja, naturligtvis.